utställning i ateljén som vi kallar figurer och former. Utställningen speglar 60-talet. Jag gör först några svep över hela utställningen och så kan jag så småningom kommentera vissa saker. Jag fullföljer Gustavs idé om att ordna utställningar under olika tidsperioder. Och då beslöt mina söner och jag att vi skulle börja med att ordna en 60-talsutställning. Och då kan man ju fråga sig varför det är så intressant med en 60-talsutställning. Och då tycker jag nog att det händer så mycket under den här 10-årsperioden. Och det beror ju bland annat på att Gustav då har gått på Valands konstskola för Torsten Rehnqvist. En väldigt radikal konstskola som myntades heta Antiakademin i Göteborg. Torsten Rehnqvists syfte med undervisningen det var att bryta ner det som eleverna eventuellt kunde när de kom dit. För att han ville skapa kaos helt enkelt. För att de så småningom skulle få en bredare utgångspunkt och hitta nya infallsvinklar. För att så småningom hitta en egen position. Den här bilden är en tidig Valandsgrej från 1957. Och här kan man faktiskt spåra influenser av undervisningen. Eftersom Torsten Rehnqvist de första 14 dagarna plockade fram papper, burkar, ståltråd och lät eleverna botanisera i cirka 14 dagar alldeles för sig själva. För att se vad som hände så tycker jag mig kunna spåra lite collage kanske som ligger till grund för den här bilden. 1964 kom den här bilden till. Här kan man ju märka en markant färgstegring. Och det var väl så att Torsten Rehnqvist tyckte nog att Gustav var lite grå i färgskalan. Han använde mycket mättade jordfärger före Valandsperioden. Så Torsten rekommenderade Gustav att använda färgen för då skulle framtiden ligga för hans fötter.
Här har vi också en tidig Valandsgrej från 59 och här ser man ju spår av bord, uppställning och burkar. Här kommer vi få se en serie av blandteknik, tuschteckningar och den här kallar vi brottytor i blått. Och nästa bild är då brottytor i rött. Och jag kan gå vidare här. Här har vi brottytor i ockra och svart. Och till slut brottytor i grönt. Alla de här skisserna från 60-talet har säkert legat till grund för en del större målningar. De är fria, informella, det är en lek med färg och form. Ja, här ser man ju verkligen hur färgens intensitet har ökat maximalt till 60-tal. 66 någonting kanske. Och nästa gråa bild är ju väldigt formsträng och konsekvent arkitektonisk uppbyggnad. Så det här är en bit på vägen. Det här konstverket kallas abstraktion och kommer lite senare på 60-talet. Kanske man kan ana en viss naturanknytning här. Några stående klippväggar eller dylikt. Här kommer en bild som jag tycker pekar på en förändring kanske mot kommande 70-tal. Färger och former är nu lite mer upplösta och en viss naturanknytning ligger säkert i botten här. I Sommarträdgård här från 1969 så är ju naturanknytningen betydligt mera påtaglig. Här kan man ju ana en trädgårdsinteriör med murar och vallmo, riddarsporrar och lite grönt. Det här konstverket var utställt på Rådhuset 1969. Och där fick Gustav då på stående fot en Stockholmsutställning på Lilla galleriet som ligger nere vid Lilla Slussen. Så då hade Gustav stor framgång med detta måleri. Den har också varit ute på en liten resa till Hamburg på en utställning. Det kan vara intressant att notera. Och den verkliga naturanknytningen hittar vi här i en serie med 4 motiv från Öland från slutet på 60-talet, 68 och några tydligen från 70-talet. Om man nu jämför de tidigare visade Ölandssakerna med denna landskapsbild från Öland, det ensamma trädet på slätten, så kan man ju se vad som har hänt med Gustavs måleri. Detta är före Valand och de tidigare Ölandsgrejerna var naturligtvis efter Valand. Den här visades på Halmstad stadsgalleri 1954 när vi hade kommit till Halmstad. Så att det är intressant att se hur måleriet kan förändras genom en utbildning som intresserar. Det är också intressant att visa lite här på vad som händer då. Här har ju Gustav blivit inbjuden att ställa ut och får här stipendium ifrån borgmästare Malmqvist i Laholm 1963 som sen resulterar i en Italienresa. Redan 1958 så var Gustav inbjuden att ställa ut på museet med en hel vägg
på höstsalongen. Och här är han på fotot i sällskap med den så kallade turisten som var ett av utställningsobjekten. Här kan vi då se turisten i färg. Motivet älskade Gustav. Han har gjort många syende under sin tid. Naturligtvis inte likadana utan med lite olika positioner. Återigen en bild på Gustav och borgmästaren. Gustav gjorde också ett stort antal tuschteckningar och andra teckningar var han har skänkt, tror jag, 18 stycken till Laholms teckningsmuseum. Jag hoppas vi får se dem där någon gång när det nya museet blir färdigt. Och så här kunde en del figurstudier se ut under tidigt 60-tal. Här är några klipp från utställningar just med den här typen av måleri. Bland annat den nedre bilden visar en utställning från Smålands museum. Och här ser vi några sena bilder, fotografier utav Gustav i aktion våren 1980. Och en av hans allra senaste verk från våren det är från våren 2003 när han fyllde 80 år. Som de här bilderna är tagna av Mymel Blomberg. Väldigt fina bilder, roligt att ha. Och så här lämnade Gustav staffliet med en ofullbordad målning. När han fick reda på att han hade en sjukdom som inte gick att bota, då la Gustav penslarna. Så det är mycket känslor i den här uppställningen.